Sådana som är på plats och de som är på plats via Zoom. Välkomna till den sista föreläsningen i den här serien. Nionde i ordningen om Larousses fysisk-ekonomiska vetenskap. Baserat på boken So You Wish to Learn All About Economics från 1983 eller 82. I början av varje föredrag så brukar jag dra en kort resumé om vad vi har pratat om tidigare veckor. Det vi började med i det första föredraget var att definiera begreppen. Ekonomi definieras inom den akademiska världen och inom den gängse litteraturen idag som ett hushållande med knappa resurser. Och det är den definitionen som vi har uppdaterat och istället ser på ekonomi som säkra sitt eget fortbestånd. Skapa möjligheter som samhälle att säkra sitt eget fortbestånd. Det är vår definition på ekonomi. Och utifrån det så tittade vi på hur det här går till. Vi tog exempel från olika civilisationer, hur man har åstadkommit det här med hjälp av förbättring i jordbruk, förbättring i teknik. Och då kom vi in i det andra föredraget på hur det här kan mätas på ett mer konkret sätt. Inte bara bli en abstrakt faktum som man kan observera inom historien, utan också verkligen kan mätas. Då myntade Alaros myntat enheten potentiell relativ befolkningstäthet som en enhet att mäta vilket skikt ett samhälle befinner sig i. Vi ser hur mycket land, resurser, miljö måste man ta i anspråk för att försörja befolkningen. Hur många människor kan försörjas på en genomsnittlig yta med nuvarande teknologisk, kulturell och så vidare nivå. Så det blir ett mått på ett samhälles ekonomiska tillstånd, potentiell relativ befolkningstäthet. Det vi också konstaterade, dels genom exempel från historien och genom att titta på hur världen fungerar, är att den potentiella relativa befolkningstätheten aldrig kan stå still. Utan den måste hela tiden vara i stadie av en ökning. Så nolltillväxt är ett fysikaliskt omöjligt fenomen. Det är ett fiktivt fenomen. Det är antingen ett samhälle statt i utveckling eller så är det statt i stagnation och tillbakagång. Det finns ingen ekonomi, det finns inget samhälle som kan trampa vatten och behålla sig på en viss nivå över en längre period, över generationer. Utan antingen så är man stadig i utveckling eller så är man stadig i tillbakagång. Och det är en universell fysikalisk princip. Det är detsamma som gäller inom biologin. Det är aldrig några biologiska processer som är stadig i status quo, ett icke-föränderligt tillstånd, utan det är antingen utveckling, evolution, ökad grad av komplexitet eller så är det revolution, tillbakagång, död. Och för att titta lite närmare på det här i ett mer fysikaliskt hänseende så har vi pratat om termodynamik och då satt nya begrepp på de här fenomenen med utveckling, ökad grad av komplexitet och motsatsen tillbakagång som entropi och antientropi. Vi gick igenom termodynamikens huvudsatser och pekade på att den vetenskapliga grunden för nolltillväxtsamhället som förespråkas av politiker idag och även har gjort historiskt av oligarkierna, konservativa politiker, grundar sig vetenskapligt på termodynamiken och idén om att ett universum går mot ett stadium där inget mer kan åstadkommas.
Termodynamiken i sig är baserad på empiriska experiment med kall luft i ena delen av rummet, varm luft i den andra delen av rummet. Och det är genom temperaturskillnader som energins användbarhet definieras. Ju större temperaturskillnad, desto större användbarhet för den energi för att producera elektricitet, för att, om man vill göra det hela. Och ifall man extrapolerar det här fenomenet, att ifall man har varm luft i ena änden av rummet, kall luft i den andra och sen blandar det, så kan man aldrig göra den här processen baklänges i slutet system, utan man är i så fall tvungen att ta energi och tanka temperaturskillnader någon annanstans ifrån för att kunna köra processen baklänges och skilja, göra den ljumma luften varm och kall igen. Och extrapolerar man det empiriska fenomenet rent induktivt, så landar man i ett entropiskt universum, men man pratar universell entropi. Det hela universum går mot ett stadium där energin blir mer och mer oanvändbar. Och det blir då pseudovetenskapliga legitimeringen av imperialismen, eller som man idag säger, miljöpolitiken. Eller klimatpolitik. Jag har även sen tittat på lite mer i detalj hur ett fungerande samhälle ser sig. Vi har tittat på vem i befolkningen som sysslar med vad. Vi har tittat på produktivt arbetskraft, icke direkt produktivt arbetskraft. Vi var inne på teknikens roll, teknologi. Jag kom även in på vetenskaplig metod. Pratade om en del. Visat på exempel i historien, visat på grekernas förståelse för det här. Platons metod, hypotesen, den högre hypotesen, hypotesen om den högre hypotesen. Allt det här kommer det komma ett prov på nästa lördag. Inte allt, men nyckelbegrepp kanske. Vi pratade även om poesi som nyckelmetoden i naturvetenskapen. Istället för att språket inte är någon skild del, någon slags humaniora, samhällsvetenskap. Det är som utan. Det är uppenbarligen omöjligt att utföra någon som helst naturvetenskap utan hypoteser. Och det är med språk man formulerar hypoteser. Och språkets hjärta är ju poesin. Och poesin spelar en nyckelroll i naturvetenskapen. Helt oskiljaktiga begrepp. Och alla stora upptäckare inom naturvetenskapen, som Johannes Kepler och Carl Friedrich Gauss och Gottfried Leibniz, som var väldigt medvetna om här. Självklart för dem. Eller för Einstein och andra. Poesin och konsten i sig, som ett verktyg för människan att förstå universum, är det som för vetenskapen framåt. Matematiken används för att tillämpa det man har upptäckt. Men med matematik kan man aldrig upptäcka någonting nytt. Men på det området, fysikens område, så är det konsten och poesin som är de verktyg som står för vårt förfogande. Vi har också pratat om arbete och energi och de begreppen i en vidare bemärkelse. Att energi är det man kan mäta i efterhand, ungefär som ett fotspår som man kan ha för att kartlägga vilket djur som har promenerat där. Liknande roll som matematiken spelar gentemot naturvetenskapen, att den används för att kartlägga, analysera, arkivera och beskriva det som redan har upptäckts och det arbete man redan har utfört. På samma sätt är energin ett matematiskt fotavtryck, men det är arbetet som är själva processen i sig. Det är samma roll som pengar spelar inom ekonomin. Att pengarna är bara räkneenheter för att hålla koll på arbetet. Det är arbetet som är ekonomins maskin,
det som händer i ekonomin, den ekonomiska processen i arbetet. Men pengarna är bara en linjal som man har för att mäta det här. Av uppföljningstekniska skäl, av arkiveringsskäl och även som ett verktyg för kreditexpansion, investeringar för att höja produktivitet. Nu har jag tittat på pengarnas roll i dels i ett icke-fungerande samhälle. Jag tog exempel med guldmyntfoten och liknande system som finns än idag. Guldmyntfoten associerar folk med brittiska imperiet. Och det var deras system. Att man aldrig kan ge ut mer valuta än om man har en fysisk guldreserv för. Och det som då garanterar valutans värde är att vem som helst kan byta in den mot fysisk guld. Och problemet är att då är ett samhälle per definition stabb i nolltillväxt. Det är den enda sättet att öka penningmängden är att få tag i mera guld. Och där är ett brittiska imperiesystem. Men principen är densamma för exempelvis internationella valutafondens tredje världenpolitik från början av 70-talet framåt. Där länders valutor är kopplade mot dollarn och deras statsskulder är dominerade i dollar. Eller ett närmare exempel, hela Europeiska monetära unionen. Där euroländerna inte har någon egen valuta längre, utan de måste mot offentlig skuldsättning ställas från Europeiska centralbanken i Frankfurt. Och då skickas till Grekland, Spanien, Portugal och de andra länderna som krisar. Så att man har gjort ett miniatyrimperium i Centraleuropa genom eurosystemet. Där överklassen i Sydeuropa blir rika på arbetarklassen i Nordeuropa på bekostnad. Kapitalöverföring. Vi har pratat om demografi förra gången. Improduktiv del av befolkningen, produktiv del av befolkningen. Hur stor del av befolkningen som bör vara produktivt sysselsatt för att samhället ska ha stabil utveckling och inte hamna i tillbakagång. Vi har pratat om investeringar och vilka investeringar som kommer behövas för att säkra en produktivitetshöjning. Funktionskraft. Ersätta mekaniskt arbete i tilltagande grad med lasrar, elektromagnetisk strålning. Vi har pratat om biologin och biokemin, biofysiken som kan bli avgörande för framtiden. Vi ska återkomma idag om just det här med investeringar. För det handlar om idag är just infrastruktur. Och infrastruktur är hur den här produktivitetshöjningen ser sig. Vi kan konstatera att det händer och vi kan visa på exempel i historien där det har hänt. Och vi kan också visa på hur tekniken förs framåt genom naturvetenskap, upptäckandet av naturlagar, universella fysikaliska principer inom naturvetenskapen och hur man sedan genom tillämpad forskning hittar sätt att använda den här för specifika syften i samhällsverksamheter och produktionsprocessen. Vi kan konstatera det och hur vi kallar det här teknik och infrastruktur. Men hur det sedan ter sig rent konkret och även i dagsaktuella exempel och i modern tid som vi tittar lite närmare på idag. När man pratar om investeringar så måste man prata om bruttoinvesteringar, men ännu viktigare om nettoinvesteringar. Varje år sker investeringar, det byggs vägar, det byggs kraftverk. Men för att de här siffrorna ska bli relevanta om hur mycket det har investerats så måste man dra ifrån slitaget och den uteblivna underhållet av infrastruktur. För varje år som går så åldras infrastruktur. Ett kraftverk kanske har en teknisk livslängd på 50 år. En väg kanske har en teknisk livslängd på 10 år, 20 år beroende på hur väl användarna är. Järnvägar, vattenledningssystem kanske 50 år. Infrastruktur måste
inte bara underhållas utan även uppdateras. Så när man pratar om investeringar måste man prata om nettoinvesteringar. Eftersom det krävs en viss mängd investeringar bara för att underhålla och upprätthålla den nuvarande infrastrukturnivån. Underhålla och upprätthålla järnvägar, kraftverk, avloppssystem, vattenledningssystem och så vidare. Hamnar, allt vad det är. Men den kostnaden dras ifrån för det som blir över nettoinvesteringarna. Det vill säga materialiserandet av den fria energin. Det som blir över efter att den del av produktionsresultatet har förbrukats som behövs för att upprätthålla folk, arbetskraften och kapitalet. När S-prim, det mervärde som blir över efter att svinnet subventioneras, materialiseras, nettoinvestering. När Olsson räknade, han skrev boken, 1983 års penningvärde, att för att återställa infrastrukturens skick från 1970 i USA skulle 1983 behövas 3000 miljarder dollar. Och det är 1983 års penningvärde. Och som man föreställer sig nu vilka enormt eftersatt den amerikanska infrastrukturen är. Europa inte riktigt lika illa. Förfallet började något senare där. Men vi är stann i samma riktning. Vi ligger bara kanske ett årtionde efter. Det behövs enorma investeringar i Europa också för att ens återställa den infrastrukturstandard vi hade på 60- och 70-talet. Och gäller i synnerhet energi, transport, vatten. Ansvaret för infrastrukturen måste staten ta. Privata medel kommer när offentliga medel skapar incitament, skapar avkastning. Men det vi pratade om förra gången i produktionsflöden. Om man har produktion i ena änden och konsumtion i ena änden, det är så flödespår. Målet för verksamheten är konsumtionen. Man är inte en konsument som kommer att produceras. Det är flera steg. Förenklat kan man säga maskinerna som bygger maskinerna som bygger maskinerna. Och maskinerna som bygger maskinerna. Maskinerna. Råvarorna. Mellanprodukterna och slutprodukterna som är konsumerat. Lönsamheten för det allmänna, för samhället, är som störst ju tidigare i produktionsflödet. Investeringarna sker, förrättningarna sker. Eller lönsamheten för den enskilde, privatpersonen eller företagare som störst ju närmare konsumtionen man kommer. Typ en smart förpackning eller en praktisk produkt. Lönsamheten för den enskilde är som störst ju närmare konsumtionen vi kommer. Men den lönsamheten för det allmänna minst ju mer för försäljaren och för den individuella kunden som vill ha något stort intresse. Däremot är det störst lönsamhet för det allmänna så tidigt i produktionsflödet som möjligt. Däremot är lönsamheten för den enskilde där minst. Avkastningen är minst för företag eller privatpersoner där. Så det är det här som det offentliga roll är att investera. Och efterhand då, ju längre man kommer i kedjan kommer privata pengar komma in som avkastningen stiger. Tar man här i beaktande hur mycket infrastrukturen egentligen har kollapsat om man ser till vad den har att erbjuda. Inte minst nu i coronatider ser man lagerhållning vad gäller sjukvårdsmateriell, intensivvårdsplatser, hela reserverna som fanns inom sjukvårdssystemet. Det visar enormt att man har en epidemi på halsen. Så är ju det en våldsam inflation som har skett de senaste 40 åren ungefär. Och mer, 45-50 år. I den meningen att
den kostnad som det skulle krävas för den enskilda att åtnjuta den standard som den offentliga infrastrukturen erbjöd på 70-talet är kanske den tiodubbla. Men för att åtnjuta den sjukvårdsstandard som brukar vara offentlig standard i Sverige så är man idag tvungen att anlita med sina privata medel, privatvård. Sen har den transportstandard som den offentliga infrastrukturen erbjöd på den tiden skulle idag motsvara som en privat chaufför, en taxi eller något. Det blir kanske 20 dubbla kostnader jämfört med att åka tåg som man kunde över hela Sverige på 60-talet. Samma med alla delar av offentlig sektor. Sverige har gått längre än många andra länder vad gäller kris inom försvar, polis, räddningstjänst, utbildning och så vidare. Så det är en hyperinflation vi har upplevt, fast den har förklämts i och med att standarden har sjunkit långsamt utan att det märkt så mycket. Belastningen på arbetskraften har ökat. Så att man har kamouflerat den här inflationen genom att man ökat arbetsbelastningen och sänkt standarden. Därför har man inte märkt. Det som har förblindats av en ökad privatkonsumtion. Sättet på det här har skett, förfallet av infrastrukturen, den sänkta infrastrukturella standarden, är ju genom privatisering och ren plundring. Företagspirater. Man kan hitta ett otal exempel på hur fungerande offentlig verksamhet tas över av enskilda intressen. Det görs om till ett aktiebolag. Och ett aktiebolag är intresserad av att öka kursen på sina aktier. Och för att göra det så vill man kunna betala ut så hög avkastning som möjligt. Man kan ge stor avkastning som möjligt till aktieägarna. Och det gör man ju då genom att dra in på de kostnader som man anser är kortsiktigt olönsamma. Då fungerar en offentlig verksamhet, oavsett det gäller transport, vård, elförsörjning, vad det än gäller, eller tar sig över av enskilda, så ställer de in alla investeringar för teknisk utveckling, för expansion, för verksamhetens långsiktiga överlevnad, som var relevanta när det var en samhällsnyttig verksamhet, för att istället öka den kortsiktiga vinsten, den kortsiktiga avkastningen. Och på så sätt har man ökat den kortsiktiga lönsamheten, aktieägarna blir nöjda. Och när verksamheten har plundrats plundrats tillräckligt så kan det säljas med stor vinst. Aktien har då ökat mycket i värde. Det har mjölkats på de tillgångar som fanns. Det är en plundring. De som har utfört det här har gjort det egentligen är de flesta som har utfört det här ett arv från romarriket. Det hela idén om offentlig verksamhet är ett hatobjekt hos de gamla konservativa kretsar som var romarrikets elit. I romarriket så hade man var eliten uppdelad i två delar kan man säga. Det var plebejerna och det var patricierna. Och både bland plebejer och patricier så hade man rika, inflytelserika, mäktiga personer. Men det var alltid en avgörande skillnad att plebejerna var borgare, var borgarklassen. Medan patricierna var adel. Det var de gamla familjerna som på den tiden hävdade att de var ättlingar till gudar. Att deras farfar var en gud. Att typ Apollon eller Jupiter eller så. Så de hävdade sig härstam från gudar, patricierna. Och därför var, oavsett hur rik eller mäktig en plebej någonsin blev, så kunde de aldrig i status och anseende träda med en patricier. Även en fattig patricier hade högre status eftersom han på sin stamtavla kunde hävda att de hade gudar till anfäder.
Rom flyttade på 300-talet under kejsar Konstantinus och sen hans son Konstantius till på spåren där den Jerusalem döptes efter honom till Konstantinopel. Det var romarrikets huvudstad dit regeringen flyttade i 300-talet. Så några familjer drog dit och några familjer drog norrut till Venedig. Så man kan säga att Venedig blev tredje, andra återuppbyggnaden av romarriket. Man hade Rom, man hade Bysans eller Östrom som blev romarriket uppbyggt igen. Och sen när det började krympa för turkarna kom närmare och närmare, muslimerna började ta över, så flyttade man igen till Venedig som var romarrikets uppbyggnad för andra gången. Och familjerna är densamma, framförallt traditionerna är densamma och ideologierna är densamma. 1500-tal, 1600-tal flyttade huvudstaden återigen från Medelhavet som hittills hade varit en del av centrum till Atlanten. Dels genom Columbus Amerika, dels genom Martin Luther och reformationen, dels genom Bysans slutgiltiga fall när turkarna tog över. Man fokus nu Atlanten, inte längre Medelhavet. Och i handelsstäderna i Rotterdam, Amsterdam, London så etablerades de nya centra för de här familjerna och för den här traditionen. Traditionen och ideologin är egentligen status quo. Noll tillväxt, ingen förändring. Bevara det gamla som det alltid har varit. Gunga inte båten, ändra inte på någonting. Och vetenskapliga legitimerandet av den här filosofin är att de är ättlingar till gudar. Så därför så bör de ha makten och statusen. Och sen hur ska vanliga döda kunna träna med gudar? Och det hör man ju själv att det är bäst ifall gudarna får bestämma. De vet ju uppenbarligen bäst. De är ju odödliga. Och i våra dagar så har vi än idag familjen som räknar sina anor till romarriket. Men framförallt så ser de sig som genetiskt överlägsna och anser att samhället måste styras av dem och deras idéer. När man gäller oligarkin så visst man har den här kärnan av de här familjerna och den här idén. Men så har man en ännu större beskyddad skala. Det är folk som vill bli som dem, som vill träna med dem, låtsas att de är adel, en ny adel, fanns inom bland plebejer i det här romarriket också. Vårtens motsvarighet är finansoligarkin. Ibland är de skenbara konkurrenter också. Den gamla adeln ser finansindustri som ett nytt, lite skumt påfund. Deras tradition ligger i jordägande adel. Och den är finansindustrin som är konstigt nytt på. För kom ihåg att för den jordägande svarta adeln som räknar sina anor till romarriket, det är all typ av förändring av ondo. Helst ska allting vara som det alltid har varit. Så är de tvungna att ändra sitt beteende också när världen förändras i sin kamp mot verkligheten eftersom universum är en ständig förändring. Så är de uppenbarligen tvungna att ändra sitt beteende också när världen förändras. Men man har idag en viss konkurrens mellan den gamla jordägande adeln och en uppstudsig, globalt opererande finansoligarkin. Och den finansoligarkin läggs som urbräcka av adeln ibland. Finansoligarkin tror sig vara konkurrenter som tävlar med dem. Men som regel så spelar de bara rollen av fotsoldater för att riva ner potentiella fiender åt den gamla adeln. Finansoligarkin och även många andra plebejer, om man säger så, borgare, tror sig vara self-made. Att de har startat med två tomma händer,
och lyckas ta sig fram till en mäktig position. Sånt finns inte. Vi är en mänsklighet. Utan ofta så är de majoriteter utan att veta om det åt de gamla maktkretsarna. Som tror sig vara en konkurrent. Och det är ett nödvändigt sätt för oligarkin att behålla makten. Att begagna sig av plebejer som tror sig vara konkurrenter eller tror sig vara patricier själva. Och låta dem spela ut sin roll mot varandra och använda dem som brickor för att rasera samhällsbygget. De ser som inte gäller. Inte så att de är för krig och konflikt och konflikt mot civilisationen. Det är civilisationen själv som de ser som fienden. De är mot civilisationen. De vill helst att vi ska leva som djur där de är den alfahannarna. De styr och resten är deras jord som de vaktar och tar hand om. Det anser de vara det bästa systemet eftersom de i grunden tror att människor är djur och vi är gudar. Och det anser de vara den enda fungerande samhällsformen. Så de är emot all form av samhällsbygge, all form av civilisation. För att inte prata om nationalstaten. Definitivt emot. Så, men för att behålla makten för att kunna upprätthålla sin verksamhet så kan de inte gå och ställa sig och säga att vi tycker inte om det här, att folk har det så bra och få utbildning och så vidare. Vi vill gå tillbaka till det dagliga medeltidssamhället. Det skulle inte fungera om de går och ställer sig där. Så istället så har de akademiker som säger samma sak med finare ord. 1800-talet, nu USA var etablerat som ett ny samhällsform. Det skulle aldrig fungera ifall brittiska lorder istället så sa att vi vill avskaffa USA och vi tyckte att det var mycket bättre med ett feodalt medeltidssamhälle. Det skulle inte fånga någon. Så istället har man Karl Marx som egentligen säger samma sak. Idag, det skulle inte direkt få några stora anhängarskaror ifall en lord ställde sig och sa att det här moderna samhället är inte bra, vi borde återinföra medeltiden igen. Istället så har man då Greta Thunberg igen och annan som går och säger samma sak fast med andra ord. För patricierna behöver plebejerna som murbräckor för att rasera samhället. Och kunna återinföra medeltiden. Samhället skulle verka både rasistiskt och imperialistiskt om någon ställde sig och sa att vi kan inte tillåta att sydvästra Kina får ekonomisk utveckling. Det kan vi inte tillåta. Istället så har man Dalai Lama säga samma sak. Fast med fina ord, spirituella ord. Då kan man förstå det i västvärlden. Men ideologin är ju densamma hos allihopa. Filosofin är ju status quo. Ingen förändring. Förändra samhället så lite som möjligt. Vad gäller samhällsförfallet idag, och då pratar jag i synnerhet om det fysiska samhällsförfallet, infrastrukturens skick och så är det lite för sent att börja reparera någonting. Men det är också på något vis bra att det har gått så pass långt att det är meningslöst att försöka reparera. Det betyder att vi kan tänka nytt. Det betyder att vi kan börja från början. Istället för att säga att fixa det där, så säger vi hur vill vi att landet ska se ut om 40-50 år? Hur vill vi att landet ska fungera? Vad vill vi ha samhället? Och börja tänka på den sättet istället. Så det kan vara något bra att det har gått så långt att det är irreparabel skada. Jag ser det som något positivt. Nu möjliggör vi interplanetär skytteltrafik.
Hur kan vi se till att det blir standard om ett par generationer? Att ha en skytteltrafik mellan månen och Mars. Och en infrastruktur på månen som möjliggör det här. Hur kan vi utforma städer som kan fungera i 1000 år? Den gamla civilisationen kanske. Städer i Mellanöstern som har varit fungerande i många 1000 år. Oavbrutet fungerande städer. Inte längre använda städer på jordplättar, slänga ut hus och säga här ska ni bo, här förvarar vi människor, utan se det mer som något organiskt. En bikupa